Han har späckat den med hel vitlök. Så han har skurit, vi kan visa upp det lite grann. Ja. Han har så skurit upp. Skurit upp bröstet och fyllt det med vitlök, vilket gör det att man får från insidan en vitlökssmak, vilket man kan få från utsidan om man har det i stekningen också då. Man känner det ganska doftar mycket distinkt av det. Distinkt alltså. Läckert. Vi behöver bara lite en sås, sen klarar vi oss en stund. Marcus, har en sås. Det kommer, det kommer. Johan serverar såsen till juryn först. Jaha, han kör så. Sen är det vår tur. Det är alltså första finalisten som väljer att servera såsen till juryn. Det får man alltså göra. Det är lika instruktion för alla. Om man väljer den vägen får man göra det. Vilket innebär att det tar kanske lite längre tid att få sås till alla. Men då hälls ju såsen där man vill ha den hälld. Men det innebär att jag och Rickard får vår sås sist. Det är ju så. Men vi kan ju prata om, vi har pratat om bröstet. Ja. Tjock skiva, späckad med vitlök. Vi har kroketten här. Här hade då Johan använt sig av skinnet någonstans här. Nej, men jag tror att han har använt sig av fettet ifrån. Bara fettet? Mm. Just i friteringen. Eller möjligen i smaksättningen. Hej! Hej. Nu har jag inte en halv liter sås del. Men ni får resten. Johan ligger så bra till i sitt kök så han är uppe och serverar oss. Vi tackar för det. Tack. Vi ses om 2 timmar. Då testar vi den. Jag tar och försöker jaga fatt lite. Den här såsen är alltså då mixad med anklever. Levern. Apelsinerna, lite socker. Vilket levern gör att den får en liten rundare smak. Och sen har han använt sig av druvjuice. Det får sötman. Och han måste ju ha någon liten syra. Det är apelsinerna som syrar upp det då ju. Det är en annan väg att gå när man gör en sås. Den blir alltså, man upplever den mer som en, lite felaktigt sagt, men lite mer som en gräddsås då när den får den karaktären. Och det är ju typiskt levern som ger den karaktären. Absolut. Men det är också ett sätt att ta vara på de delarna som djuret har att ge. Såklart. Väldigt fin korv. Mm. Slätmixad. Otroligt milda fina smaker. Definitivt. Tydlig anka i den. Ja, mycket aptitlig korv. Då ska vi se. Om man tittar på biten så är den väldigt tjock. Traditionellt sett så tangerar man väldigt tunt. Och det är inte fel att tangera så här. Det viktiga är bara att det är bra. Kvaliteten på köttet måste vara väldigt, väldigt bra och det måste vara perfekt stekt. Ja. Bra stekt. Mm. Den här kålen var ju också very neutral. Ja, Johan har valt lite samma väg som några andra finalister. De håller kålen neutral. Mm. Den hämtas upp i de andra smakerna, den balanserar väl då. Mm. Väldigt fin rätt. Den löken är din. Den är min. Försök inte missa någonting nu. Nej, det var en liten bit som ligger där. Det var lilla löken. Ja. Tar vi nu. Mm. Det är lite grann som vi pratade om innan. Sötman från löken är väldigt fin. Exakt. Man måste hitta balansen. I fyllningen där. Ja, med syran. Och det känner man här att det är vinäger och lite annat som balanserar det. Exakt. Och det är intressant med vitlöken i det som sätter smak på ankbröstet inifrån också. Jag tycker det är en bra tolkning av rätten. Tydlig sås. Mm. Och intressant med ankleven att den rundar av såsen tillsammans med olivolja och smöret då. Mm.